Här filmar gärningsmännen sig själva när de stjäl fartkameror. Det var under 2022 som det rapporterades som en stöldvåg av fartkameror. Det började i Uppland men spred sig sen till Stockholmsområdet. Totalt försvann uppemot 150 kameror för ett värde av flera miljoner kronor. Åh fan, inte ringa in, vad fan, vart man ska slå sönder framifrån. Eller bakifrån, screenshotta. Polisen hade initialt svårt att hitta misstänkta, men ett anonymt tips ledde till gripandet av två unga män i Norrtälje. Vid en husrannsakan hittades 22 stulna kameror och i de misstänktas mobiler fanns annat bevis i form av videoklipp och chattar, vilket UNT tagit del av. Snälla, snälla, what the fuck? I veckan kom domen. Tre män i 20-årsåldern döms till fängelse medan tre andra får villkorlig dom och dagsböter. En 22-åring frikänns.